Hej, välkomna till dagens sändning. Vi har med oss B3 Consulting Group. Om ni ska ställa frågor så går bra att använda formuläret som hittar till höger om sändningen. Och med det sagt så lämnar ordet till Katarina Lundqvist, kommunikationschef på B3, som kommer att moderera detta konfkall. Varsågod Katarina. Tack så mycket för det och varmt välkomna allesammans till den här presentationen av B3 Consulting Groups tredje kvartal 2024. Jag heter som sagt Katarina Lundqvist och jobbar med kommunikation och IR här på B3. Och jag kommer alldeles strax lämna över till vår vd och koncernchef Martin Stenström. Och med oss i programmet idag har vi också Rafał Dabkowski som är vd för vårt dotterbolag i Polen. Som kommer ge en presentation av den polska verksamheten. Precis som alltid så kommer vi ha en liten frågestund på slutet av sändningen. Så det går jättebra att skicka frågor precis som ni hörde här i början via formuläret. Eller så kan ni också mejla direkt till oss på ir@b3.se. And later today we will also publish a subtitled version of this presentation web page. Så med det sagt så lämnar jag över till Martin Stenström. Tack så mycket Katarina. Martin Stenström heter jag, det sa vi precis. Jag brukar, och det låter ju ambitiöst eftersom det är andra gången jag har den här delårsrapporten för oss, brukar ju börja med lite kulturbild. Och så även idag. Jag skulle då vilja berätta lite grann om kulturen på B3. Och det viktigaste här är ju att kulturen formas ju först och främst av medarbetare B3. Men också av vår vision att vara det bästa konsultbolaget för medarbetare, kunder och ägare i den ordningen. Eftersom om vi är den bästa arbetsplatsen så kommer vi att attrahera de bästa medarbetarna. Och då kommer vi att leverera bäst till våra kunder som då kommer att köpa mer av oss. Vilket garanterar hög lönsamhet och värdeutveckling för våra ägare. Så där är ju den övergripande visionen hänger ihop en fin kedja. Och idag tänkte jag då att jag skulle plocka fram någon av de här sakerna vi ser på bilderna här. Och då har vi 2 zebror som ni ser. Det här är någonting som gradvis har blivit en del av vår kultur. Och det har en tydlig förklaring. Precis som B3 lyfter fram mångfald som ett kärnvärde är mönstret unikt för varje zebra. Så det tycker vi symboliserar vår kultur på ett väldigt bra sätt. Men nu skulle jag vilja lämna över ordet till vår vd på vårt polska dotterbolag och därför byter jag till engelska. Rafał, now it's time for your presentation. I want to welcome you here and so I switch slide to your presentation. Okay, thank you, Martin. Good morning, ladies and gentlemen. As Martin said, my name is Rafał Dabkowski, and I'm co-founder and CEO of a wonderful company, B3 Consulting Poland. As you know, B3 Consulting Group has become a majority owner of our entity 2 months ago, and this creates more opportunities for both players, including our employees and clients. Together, we are stronger. So let me start with some facts about our country, Poland. The next slide, please. So we've been the EU member for 20 years already. It helped the country to grow its economy with an average GDP level of 4.2% since we joined EU. The market in Poland still keeps growing and it creates many new jobs in various industries. An IT sector is more and more important with the growing number of IT specialists. Thanks to lower labor costs, well-educated and competent people, and also high working ethic, Poland has become an attractive place for foreign investments and companies. The next one, please. We just closed the Q3 2024, and despite the market circumstances, we managed to grow in Q3 with a positive EBITDA of 14%, which is a very good level in an IT consulting sector in Poland. Our total number of employees is 226. That includes our consultants and also our employees in the operation team. To give you a wider look on B3 Poland,
Here is our journey from number of consultants and revenue perspectives. All our employees are based in Poland, and we run projects in 7 different markets. Over 80% of our customers come from cold calling campaigns, including big international enterprises. And some of them you can see below the graphs. Our business is the people business. So our main strengths are acquiring customers and recruiting talented consultants. It is possible only thanks to the right people in our operation team. The right people is just one of 2 important factors. The second one is disciplined way of working. We developed a model which refers to a rocket. And this machine is built with thousands of parts, but to simplify it, there are 3 main levels: the guidance system, control system, and engines. And we use it to define company goals on top, then particular team goals and roles with activities. Thanks to this approach, we improve awareness, engagement, and efficiency. Everyone in our company knows where we are going and how this person contributes to company's development. We are the group of ambitious people, and we aim high. We want to be also different from our competitors. We want to live the quality of IT consulting services in Poland thanks to our Care3 model, which maximizes potential of our employees and gives more valuable and more suitable solutions to our clients. We also want to improve our efficiency thanks to well-structured core functions like business development, talent acquisition, marketing, finance, and other, which will be the booster for our internal growth and also startups. We call it B3 Super Hub. And also, we want to keep a good level of profitability thanks to a sustainable growth of revenue. Thank you very much for listening. I hope to see you soon. Thank you, Rafał. Always very good to hear from you. And okay, kan vi gå tillbaka till Q3-rapporten. Jag har 3 saker jag vill fokusera på idag och sen hoppas att ni tar med från denna dragning. Första är det att tillväxten är tillbaka och den kommer att bli ännu starkare i Q4. Vår debiteringsgrad fortsätter att förbättras. Och tredje, vår operationella effektivitet utvecklas snabbt till det bättre. Och jag kommer naturligtvis prata lite mer om detta längre fram. Som förväntat var Q3 ett svagt kvartal, men positivt är att vi har tillväxt igen. Våra intäkter blev då 245 miljoner, vilket är en tillväxt på nästan 10%. Men det starkt bidragande till detta var ju förvärvet av Webstep som en stor bidragsgivare till tillväxten, och exklusive blev det en svag negativ tillväxt på 0,5%. Låt oss kalla den ingen tillväxt alls helt enkelt. Vår EBITDA blev 10,6 miljoner eller 4,3%. Resultatet belastas av engångskostnader relaterade till förvärv och avveckling av Websteps kontor i Stockholm på 6,6 miljoner. Kan man ha med sig. Vi har ju då pratat om Polen och antalet medarbetare inklusive Polen som jag väljer att fokusera på är 869, vilket är en ökning från 799. Och man ska då ta med sig att end of september så var vi över 1000 anställda. Men marknaden är fortsatt utmanande, men vi har trots att det landat flera nya affärer. Och som nämnt tidigare, vi är nu tillbaka i tillväxtspåret. Vår operationella effektivitet förbättras nu med flera saker som drar i rätt riktning. Vi har ju haft ett kostnadsprogram som vi kallat Hedgehog. Det avslutar vi nu. Det har varit framgångsrikt. Det sänker våra kostnader med 41 miljoner per år. Och vi har också förbättrat kostnadsnivå i dotterbolagen som kommer ge full effekt under Q2 2025. Integrationen av vårt förvärv Webstep har utvecklats bättre än förväntat och snabbare.
Och vår debiteringsgrad är uppåtgående och vi har brutit den tidigare nedåtgående trenden. Ja, här har vi en matig sida. Jag tänker inte gå igenom den rad för rad, men några kommentarer har jag. Man kan ju titta på year to date jämfört med förra året. Då är vi fortfarande i minskning, men gapet har ju minskat mot tidigare. Så det väljer jag att se som en positiv effekt. Sen i den turkosa rutan har vi en beskrivning där av hur vi kan ha ett sådant högt resultat efter skatt. Och det är ju en bokföringsteknisk grej. Det beror på att vi nu har konsoliderat in B3 Poland som ett dotterbolag. Och då har vi enligt med IFRS omvärderat bolaget och detta har skapat en positiv effekt på 77 miljoner, men som inte påverkar kassaflödet. Det påverkar ju också vinst per aktie. Det är säkert så att ni har reagerat på det och kanske redan har läst det i delårsrapporten. Nu ska vi prata lite grann om Webstep. Som jag berättade i samband med förvärvet av Webstep, alltså i Q2-rapporten, så är det ju ett bolag som haft låg lönsamhet under längre tid och precis förväntat blir resultatet för Q3, Webstep för Q3 svagt. Men på den positiva sidan kan vi konstatera att integrationen med B3 går snabbare än förväntat. Så Webstep-förvärvet utvecklas som helhet bättre än förväntat. Vi har en låg personalomsättning i Webstep. Vi har en högre debiteringsgrad och högre timpris i Webstep än i B3s motsvarande verksamheter. Det är väldigt positivt. Vi har också fått några snabba synergier genom en minskning av totalt 3 stycken FTE i moderbolagsfunktioner. Där vi har hittat effektiviseringar. Webstep har då flyttat in i vårt Stockholmskontor och vi har då tagit kostnaden för avveckling av kontoret som engångspost i Q3, vilket jag berättade på förra bilden. Beslut om ytterligare åtgärder kommer att leda till synergier med lägre kostnader och högre effektivitet och de är planlagda att genomföras under Q4. Dessa åtgärder kommer att ha full effekt på Websteps lönsamhet och det kommer att vara i nivå med B3 under Q1 2025. Så här följer vi vår plan. Det går lite fortare än plan faktiskt. Ja, här har vi den bilden då som visar vad som driver skillnad i intäkter mellan Q3 24 versus Q3 23. Och som ni ser så har vi en tydlig negativ effekt av att vi har minskat FTE, konsulter. Och det beror mest på att vi har rekryterat mindre i en tuffare marknad. Störst positiv effekt är som väntat förvärvet av Webstep, men även konsolidering av B3 Polen bidrar stort i detta. Debiteringsgraden som den här bilden beskriver ser vi ju då att vi har ett kvartal 23 mot kvartal 3 24 har vi en minskning på 1,5%. Men vi kan ju se då att här har vi då att gapet minskar mellan de här olika kvartalen i år som vi haft hela tiden under året. Och nu är det ju, om vi då inkluderar B3 Polen och Webstep i den här beräkningen så har det till och med blivit positivt då. Minskning mellan Q2 och Q3 beror på säsongsvariationer som är normalt i ett konsultbolag. Och som sagt tidigare så kan vi också notera att Webstep och även Polen har starkare debitering än genomsnitt B3, vilket kommer då stärka oss som koncern nu när dessa blir fullt konsoliderade. Och den här bilden som ju beskriver våra dotterbolag, hur de presterar, den har vi visat förra gången och tidigare också. Den här är då siffror fram till year to date september. Och som ni ser så är det fortsatt stora skillnader mellan bolagen eftersom bolagen jobbar på olika marknader med olika förutsättningar. Men generellt så rör sig bolagen i rätt riktning mot högre lönsamhet och mot tillväxt. Många bolag levererar starkt trots utmanande marknad, vilket primärt är det bolag som vi kallar M7. Ett begrepp som är lånat från den amerikanska börsen, därför beskriver de stora techjättarna. Och vi använder det för att beskriva de 7 bästa bolagen i B3. Och de ligger fortsatt där uppe i högerhörnet, men det finns utmaningar. Det finns bolag som närmar sig, så vi får se hur vi gör nästa år med M7-listan. Förutom M7 så har vi då bolag som ligger i mellanskiktet. De har normala problem med en trög marknad. Och de kommer ju i takt med att marknaden förbättrar sig och våra kostnadsprogram biter i dotterbolagen kommer de att förbättra sig. Sen har vi då några som kraftigt underpresterar. Och de har vi då tagit fram åtgärdsprogram för att i närtid komma tillbaka on track. Och det kommer naturligtvis att påverka koncernens resultat positivt framöver.
Ja, vårt kostnadsbesparingsprogram har levererat till och med mer än den ursprungliga målsättningen. Vi sänker våra kostnader med hela 41 miljoner per år. Nu finns det inga mer åtgärder att göra och vi stänger därför programmet. Framåt är vårt fokus sälj och att öka intäkter. Men samtidigt fortsätter vi följa det initiativ vi startade i Q2 för att få lägre kostnader i våra dotterbolag. Detta program startade för att förebygga det cost creep vi förutspådde när intäkterna såg ut att falla i några bolag. Detta program går som förväntat med merparten av bolagen on track, men i några bolag behöver fortfarande göra mer åtgärder för att komma i balans. Och det här har vi då i de här planerna som gör att vi kommer att få effekt av det i nästa år. Ja, som sagt var, vi har landat en del stora och viktiga affärer, både på nya och befintliga kunder. Här är ett urval av dem. Vi har fått en jättekul affär med att hjälpa en medlemsorganisation att göra en bättre medlemskapsförvaltning med hjälp av Microsoft Dynamics. Det är en stor och viktig affär för oss. Vi har tagit flera nya affärer inom Site Vision, webbutvecklingen bland annat på Eskilstuna och Linköpings kommun. Vi har fått en intressant och börjat leverera en affär, ett stort teamprojekt för en ledande svensk bank. Och sen har vi också gjort en intressant AI-lösning för Trafikverket där vi hjälper dem med att bygga en automatiserat system för järnvägsunderhåll och ökad säkerhet baserat på AI. Och sen har vi framgångar inom Sveriges regioner med flera nya uppdrag, först och främst Gävleborg. Övrigt som man kan nämna, som har hänt i Q3. Vi har blivit utsedda till årets Employer Branding-företag, vilket lyfter fram den starka företagskulturen i B3. Vår chef för People and Culture, Pernilla Brolin, utses till årets HR-ledare av Karriärföretagen. Vi har ju då slutfört förvärvet av Webstep och konsoliderat in B3 Polen. Vi har också fått blivit det tredje företaget i Sverige att utse till Site Vision Platinum Partner, vilket är kul och stärker vår närvaro på Site Vision-marknaden. Och vi fortsätter jobba jättemycket med AI och vi har gjort ett antal aktiviteter, bland annat organisera en B3 Arena i Malmö med fokus på AI. Vi har tagit många nya uppdrag. Vi har arrangerat AI-hackathons och vi fortsätter dela kunskap inom bolaget och med våra kunder. Och mer om det kommer. Ja, om vi ska då sammanfatta Q3-rapporten. Vi ser nu en tydlig bild av att tillväxten är tillbaka. Marknaden är fortsatt utmanande, men vi har trots det tagit många fina och viktiga affärer. Och 3 saker vill jag speciellt att ni ska komma ihåg. Vi är tillbaka i tillväxtspåret. Vi förbättrar snabbt vår operationella effektivitet som består av att vi har vårt förvärv av Webstep på bättre än plan. Vår debiteringsgrad förbättras och våra kostnadsprogram har levererat. Sen som sista punkt, vi förväntar oss en stark tillväxt och ökad lönsamhet i Q4. Det var det hela, så nu är vi framme på frågotillfälle. Kommer Kattis med frågor? Ja, vi har fått in många frågor. Tack snälla för det. Och vi kommer att ha en liten mixad frågestund nu på både svenska och engelska. Försöka täcka så många frågor som möjligt. Men är det så att du tycker att du inte får svar på din fråga så går det jättebra att också mejla till oss efteråt på ir@bt.se. And I will also take this in English. We will have like a mixed Q&A session now with questions both in Swedish and in English. And you are very welcome to also send you an email afterwards if you don't get your answers here. Så låt oss starta med några svenska frågor då, till Martin. Ja. Du nämner i ditt ledord att marknadsläget är fortfarande tufft. Ja. Ser du något tecken på att marknaden har bottnat ut? Och hur känns kunddiskussionerna inför 2025? Ja, vi tar första delfrågan. Har marknaden bottnat ut? Alltså för oss, för vår del, för B3 har den absolut gjort det. Men det är inte så att vi ser en markant mycket högre efterfrågan, utan det är fortfarande en utmanande marknad, men den har bottnat ut. Och andra frågan var, kort minne. Hur kunddiskussionerna går nu inför 2025? Ja, kunddiskussionerna går, det är också väldigt blandat och diversifierad dialog. Som ni känner till så har ju hela konsultbranschen fått den här så kallade bemanningslagen att hantera, vilket kunderna hanterar på väldigt, väldigt olika sätt. En del kunder ser det som inget problem och en del är väldigt konsekventa med att avveckla sina konsulter som har suttit där i 2 år, vilket gör att då vi måste ersätta dem med andra konsulter. Det är många kunder som har den saken. Sen tror jag det är väldigt branschspecifikt.
Det finns delar av marknaden som fortfarande går väldigt dåligt och vissa som går väldigt, väldigt bra. Och för vår del så gäller det då att jobba med de kunder som har möjligheter att växa nästa år med bra budgetar som vill satsa på IT. Det är vår lösning. Man får helt enkelt leta på rätt ställe. Mm. Och intäkterna gick ju ner de första 9 månaderna 2024. Minskade med 6,4% jämfört med samma period 2023. Hur planerar ni, eller vi, att vända den här nedgången och återfå tillväxt? Ja, om vi då kan som ni har sett så har vi ju konstaterat att vi får ju en tillväxt här genom att vi har köpt bolag som Webstep och att vi konsoliderar in i Polen. Men om vi tänker bort det så är det ju nu som jag sa här, nu har vi placerat våra kostnadsbesparingsprogram till historien. Nu är det fullt fokus på att öka intäkterna och det gör vi ju genom säljaktiviteter. Alla våra bolag har jättemycket säljaktiviteter. Vi är ute och pratar med kunder, hittar affärer. Så nu är det fokus på sälj. Det är så vi jobbar med det. Mm. Och Webstep-förvärvet har ju du pratat om. Bedömer du förvärvet som lyckat och planeras det för flera förvärv framöver? Ja, Webstep-förvärvet känner jag är väldigt lyckat. Hoppas att vi tycker det när vi är klara också. Men integrationen går ju bättre än förväntat. Tror det här kommer bli jättebra. Vi är absolut sugna på ytterligare förvärv. Och det tittar vi på löpande när det kommer möjligheter. Så ja, svaret är ja på den frågan. Mm. Och en till fråga om Webstep, så skriver vi i rapporten att Webstep ska ha en lönsamhet i linje med B3-bolag i början av 2025. Vad är då den nivån för B3-bolag och hur ser du på att ta Webstep dit? Ja, då blir det lite en sån här icke-svar på frågan då, för vi lämnar ju inga prognoser för nästa år. Vi har ju ett långsiktigt EBIT-mål på 10%, det har vi ju. Men vad vi säger då att Webstep ska ha samma nivå som B3s motsvarande bolag. Det kommer vi göra och det kommer vi nå under Q1 2025. Det är vi övertygade om. Mm. Och själva grundaffären i Webstep är väldigt bra. Sen har de haft ett overhead-kostnadsproblem. Mm. Och en ytterligare fråga lite med koppling till finansiellt mål. Kan du nämna någonting hur du ser på den finansiella ställningen nu och i relation till de finansiella målen? Ja, vi har väldigt stark finansiell ställning. Som ni vet så tog vi upp en obligation i somras. Stärkte vår kassa väldigt bra. Så vi känner oss väldigt konfidenta med det och håller oss inom alla våra målsättningar. Mm. Okay, so let's switch to English now and we have some questions about the Polish market, Rafał. And the first question is the Polish market still strong? Is the Polish market still seems strong, right? That's correct. From the numbers point of view, you could see on the previous slides that the GDP grew last year, grows this year, and still keeps positive trend. Big investments from foreign investors and companies in Poland gives more and more opportunities, and IT sector becomes more and more important, as I mentioned before. So this is a competitive market, fast-growing market with plenty of opportunities. So I would say that this is strong situation that we are facing right now, despite the fact that there are always challenges, but there's no, from our perspective, good or bad market. There's always an opportunity. It's a matter of finding this and adapting to the situation. Mm. And what is your current competitive, the current competitive landscape? How does it look like? Who are your main competitors? You know, there are many companies, foreign companies and Polish companies with different size, from 50 people, employees, up to even 6,000 or 7,000 employees who directly compete with us in customers. So there are many of them, but from the numbers point of view, there is no single report that really defines IT consulting firms. We also use an outsourcing phrase in Poland, and this is a little bit wider than just consulting. So we have consulting companies in there.
We have companies with the offshore, nearshore services. We have companies who outsource processes, not just consultants. So there are companies like SII, French company. There's 7N, Scandinavian company. Imagine, another Scandinavian company. Millennium, Brightnet, Polish companies. There are many names that we compete every day with. Yeah. And what would you say is your current market share? Can you see there's a potential to increase it? It's, as I said, it's difficult to say. There's no single report that we could base on, but there are over 700,000 IT specialists in Poland right now. We are just a small part of it. As you know, we are below 200, and there are still many of opportunities to grow in various areas and various industries. Great. And you have had a great growth since start. What do you say is the secret recipe behind your success? Mm-hmm. That's a very good question. I always hear this question and very often hear this question. There's no one single recipe. There are many ingredients and many aspects, starting from the right people, then having disciplined actions and activities, and also ability to adapt, because we are a consulting company. We know how to talk to people, ask questions, and react on the needs. And we also trust in care philosophy, which means that we are there before the need arises. So adaptation these days is one of the most important aspects that we believe in, and will help us to grow with all the other elements that we have implemented and we still improve in our company. Thank you, Rafał. And we have another question in English, but I think it's mentioned for Martin, for the whole group. Yeah. Do you see organic capacity increases going forward? Yeah. Just try to translate that question to myself. Of course, we have still a lot of organic growth to achieve. In this report, we talk a lot of the Webstep deal and Poland consolidated, but we are still upside in the organic growth. We are not satisfied with the utilization rate. It will be higher. Yeah. Och så några frågor på svenska också på slutet som har kommit in. Och BT har ju tidigare varit starka inom startups och startat många bolag. Hur ser den verksamheten ut just nu? Finns det flera i pipen? Ja, i pipen, vi har ju ett pågående arbete med att hitta och attrahera entreprenörer. Så det finns alltid några i pipen. Sen är ju det en process som tar ett antal månader, att vi och de ska komma överens om att det här är en bra idé, att vi ska starta ett bolag ihop. Och merparten av de här blir ju aldrig någonting, utan det är kanske en på 5 max som blir någonting. Så svar ja, vi har i pipen. Vi har ingen nu aktuell start precis den här kvartalet, men vem vet, kanske vi har nästa kvartal. Hur är det med rekryteringen nu? Det har vi pratat om tidigare kvartal också. Är det lätt att rekrytera nu? Har vi aktiv rekrytering? Hur tänker du inom det området? Ja, det är ju så att i och med att marknaden är trög så är det också trögt för människor att få nya jobb. Så det var nog länge sedan det var så här lätt att rekrytera. Så det är en fantastisk möjlighet naturligtvis för bolag som vi som är attraktiva och kan då attrahera bra personal. Givet det så är det ju också så att vi vill ju inte tokrusa in i en rekrytering, utan vi vill ju också matcha detta mot efterfrågan. Så vad vi gör nu, det är att vi ser till att prata med väldigt många, se till att vi ligger top of mind med dem. Så när vi känner att vi vågar och vill rekrytera hårdare så kan vi ta in dem. Men vi kommer ju nu rent generellt öka vår rekryteringstakt inför 2025, absolut. Vad bra, jag tror att vi har täckt de flesta frågor som har kommit in.
Men som jag nämnde tidigare så är ni jättevälkomna att mejla till oss på ir@bt.se om ni har fler frågor eller om ni inte har fått svar. Så återkommer vi under dagen. Så med det Martin, det börjar bli dags att runda av. Ja, tack så väldigt mycket för att ni har lyssnat. Jag hoppas att ni fick med er vårt budskap. Att nu är vi tillbaka på tillväxtspåret och vi ser ju ändå trots allt ganska positivt på framtiden. Men tack så mycket för det och så hörs vi väl om ett kvartal igen. Tack för idag.